tillbaka med Sentai. Idag är det Haddock och Tintin som ska baka. Ja. Se hur vi ska baka, Tintin. Vi ska baka chakrutor. Och det är lite småkaka som har Tintin. Så då börjar vi. Ta på oss förkläderna, tar jag. Vi börjar med att sätta på ugnen på 175 grad. Nu börjar vi ladda upp alla ingredienser i den här mixen. Det vi behöver är 100 gram smör. 2,5 deciliter vitmjöl. En halv deciliter strösocker. Och en halv teskede bakpulver. Och sen vaniljsocker och kakao för baksättning. Men det ska vi inte blanda i nu. Nu börjar vi blanda i det andra. Jag har inte varit så full hela tiden så att du kan komma ihåg ingredienserna och detta. Jag kommer ihåg smör. Det är viktigt. Vaniljsocker ska vi ha sen, kakao ska du ha sen, men vi skulle ha bakpulver. Och socker. Det var ju inte smart. Man blir som en ungdås. Det är farligt alltså. Det är bra Tintin, du gör att jag kollar på. Du har ju skadat handen. Precis. Au! Och nu ska jag äta mer. Vill du göra en slagsmål? På bar? Ja, han tog den sista whiskyn. Så han fick en snyting. Du vill han se dålig, nu ska jag sätta killen. Skulle du frågat snällt. Bett honom ta inte den sista whiskyn. Jag vill gärna ha den, säger man då. Så det här är för det här smaksättningen, kakao och vaniljsocker. Ska vi äta det, Tintin? Och veden är för mjuk. Ta i vedmjöl så att man kan rulla den och forma den och hålla på. Fanservice! Nu är det vi tar. Och den ska vara lite vattnig tydligen. Säg inte till. Och du ska vara i kakao och vaniljsocker. Dela på smeten och smaksätten för du ska ha två olika färger. Yes. Yes. Det ska vara en matsked kakao. Och du ska ha en tillsked vaniljsocker. Tur att Ella lämnar recept, annars hade inte jag varit där på 100. Kakao till den bittra. Vaniljsocker till det söta. Så att jag bitter. En av. Kanske. Ibland. Men kakao har sina söta delar också. Om man blandar det med något bra. Lugn. Var det lugn? Samma baka. Och så vi bara gjorde. Sådär ja! Nu ska vi skopa ner de här i varsin plastpåse och in i kylskåpet i minst en halvtimme. Det ska stelna så att man kan osa runt där. Ja precis, så man kan rulla dem. Ja precis. Har du en? Har du en? Det blev kraftigt! Gud vad platt! Jag ser inte alls någonting! Så här ska det se ut. Så där ska det inte se ut. Ah, no! Åh, kitchen! Okej. Åh, eller skita ner. Det är på gångsvall. Sluta mitt fröring. Vad gör du? Kasta grejer på mig! Ingen respekt med sin senpai. Susan bartender bara. Ja, hur var det idag? Ska du ha lite sprit? Ja, ska du ha stark? Äppeltid i terränggullen. Äppeltid. På huset. Hur mycket socker vill du ha i? En till skit brukar jag. Ja. Jag dricker inte det så ofta. Du vet bäst. Jag hoppas att du får.
Men det är så här som man gör när man är singel. Det betyder att jag är singel och redo att vingla. Är du inte singel, Tintin? Det är jäkligt fint, det gör alla. Det var en stor sked och så lite sked i kopp. Jag har inga rena saker. Dela sked? Ja. Ha! Okej. Det är sked. Skulle behövas lite mer socker. Nej, jag är nöjd. Tänk. Lite mustaschen, det var gott. Det är bra. Att du kan dricka något lättigt för en gångs skull. Jep. Ibland måste man ju ta sig själv i kragen. Stolt över dig, jag dock. Sådär, vi plattar ut vårt deg innan vi la den i kylen. Och nu är den hård för att degen var såhär brinnig och grejsig innan. Och nu är den hård. Så nu kan vi rulla runt den. Det ska bli små korvar. Du ska ha två korvar av varje. Så du ska ha två bruna och två vita. Två bruna korvar. Ja, och två vita korvar. Ja, det är kul. Och de ska vara lika långa allihopa. Yes. Helst. Bjälla bänken och kör. Kavla upp värmarna. Och ta i som en riktig man. Bjälla in händerna. Och nu lägger vi dem på varannan färg ska det vara. Så brun på den ljusa. Då ska vi se till att skära längden i små skivor med ungefär en centimeter från dem. Då ska kakorna in i ugnen på 7-10 minuter, mer eller mindre beroende på om de blir bra eller inte. Håll koll på mig. Håll koll. Då var kakorna klara, nu är bara att ta tugga och testa. Nu har det ändå varit. Skål. Då är vi klara och det var allt för oss. Tack för att du kollade på Paddock och Tintin. Vi bakar små brittiska tuskiga kakor. Tack Rutor. Ja, det var det. God appetit!